Rörelser när vi står på en fot. Det är någonting som är något av det viktigaste som jag har sagt hela tiden, som jag ser ofta, men det är jätteviktigt att man klarar av att stå på en fot. Man behöver göra andra rörelser samtidigt. Men vi ska gå lite över på det vi ska fortsätta med imorgon. Det är trådskjutet. Där vi trycker oss på en fot. Över till den andra. Och nu vill jag verkligen, den sista övningen som vi kör nu, som är en liten teaser för imorgon. Det är höften som vi trycker över till den andra. Det handlar inte om att flytta överkroppen. Över till här. Det handlar om att använda den vinkeln jag har här till att pressa höften över hit. Allt som är över höften är bara med. Det är bara med på turen över. Så vi ska inte använda något med överkroppen för att komma oss över. Vi ska bara använda det som är under höften. Och vi ska också ha båda skridskorna i isen hela tiden. Så då säkrar vi också att min höft är rak. Så jag ska trycka mig över hit, samla ihop, trycka mig över hit, samla ihop, trycka mig över hit, samla ihop, trycka mig över hit, samla ihop. Så vi ser att jag egentligen här så trycker jag min höft över. Här börjar rörelsen.